Jag tror det bästa är att man kanske hittar en bra mentor som har varit igenom det här jobbet med att starta upp med bokföring och registrering och allt det här. Och sen någon som har lite goda idéer om marknadsföringen. För det är ofta där som de fallerar. Det är väl en viktig grund att de får den typen av stöd och coaching från början. Super. Ja, tack så mycket.